Tidigt på tisdagsmorgonen den 26 september inträffade en kraftig explosion i ett lägenhetshus i Ekholmen, Linköping. Enligt uppgifter kan det röra sig om ett dåd i den pågående gängkonflikten i Sverige. En hel vägg trycktes ut och delar från trapphus och lägenheter spriddes över parkeringen intill. Sammanlagt 18 lägenheter fick evakueras och fastigheten spärrades av. Polisen utesluter inte fler våldsdåd i Linköping framöver. Är det verkligen någon som på allvar, med bibehållen trovärdighet, kan påstå att det extrema gängvåld som under de senaste decennierna tillåtits växa fram i Sverige alls hade existerat utan den ansvarslösa invandringspolitiken?